Sofia, upp och stå. Jag kan inte gå. Sofia! Jag kan bli tomma. Sluta luta, det är ingen rus. Så, sug. Sofia! Sluta sprattla med benen. Vad sprit där. Det var sprit där. Gud. You get still här ungefär. Du tar mig för bröstet. Sofia, lägg dig ner. Jag ska få ta Gör inte saker bättre för dig. Du är bra på att formulera meningar, lilla Sia. Alltså, varför kan du inte Kickan, kom hit. Kickan, hit. Det var inte meningen. Förlåt, är du arg? Är du rädd? Okej, det är inte jag heller. Bra, jag vet en grej. Kan du hjälpa mig upp? Okej, va? Jag vet en grej. Kan du hjälpa mig upp? Kan du hjälpa mig upp? Jag är så svårt. Ja. Min mamma, om hon får reda på det här, det är en grej. Att om hon får reda på det här, då kommer hon typ... Då kommer jag aldrig att komma till pappa igen. Jag får bottensförbud. Du får bottensförbud. Hör Det får jag aldrig få. Jag älskar honom och han älskar ditt namn. Nej, det är läskigt. Mitt hår är förstört. Mitt hår var så här från början. Redan. Men nu är det så här. Så det är så hemskt. Sia, stå still. Stå still. det var Jag står still. Stå still utan att säga någonting. Skål.
Jag måste... Nej, vad bra. Så. Jag rapar. Så hjälper mig att... Nej. Det är faktiskt ingen alkohol, det är bara energidricka. Men du behöver inte mer energi nu, för du har helt fullkomligt massor energi. Du spottar på mig. Jag vill inte. Sia tyst. Sluta pruta med bröstet. Ja, jag inte. Sia, gillar du sex? Ja. Sia, Ja. är du kär i någon? Nej. Gillar du Nilsson? Nej. Gillar du Adde? Nej. Gillar du någon då? Va? Gillar du någon då? Nej. Eller kanske. Vem då? Det säger jag. Lilu? Nej. Nej. En kille. Du snackar om många killar. Racco? Nej, jag vet inte vem är han. Vem är han? Vem är han? Vem är han? Det är Kickan, det är en hon. Vem är han? Men det är det. Det är så som köper. Rösta själv. Nej. Men jag vill ha mer energidricka. Du behöver inte mer energi. Alltså jag är ingen bebis. Jo, det är du. Nej, det är jag inte. Jo, det är du. Nej. Sluta spotta på mig. Vet ni vad han har gjort? Vem då? En pedofil. Vadå? Kommer inte ihåg vad han heter. Han heter Johan. Han. Nej, jag säger inte. Du ska du inte säga här. Det är hemskt. Men okej. Men kan inte jag få min energidricka för seriöst? Jag måste ha den. Sia, ska vi gå och lägga oss? Nej, för att klockan är bara 2. Klockan är 1:30. Ja. Det är typ samma sak. Jag måste ha mina citroner. Det är Nej. jättegott. Det är jättegott. Jag kunde dricka dem eller äta dem utan att få sura miner. Nu går vi och lägger